Hej och välkommen till Glamping Explorer. Ett nytt avsnitt med oss, Jeanette och Robert. Nu är Robert ute, han är inne och handlar. Jag tänkte passa på och berätta för er att idag, i dagens avsnitt, så jag ska göra en överraskning för honom. Vi ska först åka till vår husbil och ta bort massa snö. För det är ju snöat galet mycket. Så vi måste ta bort snön på taket där, för den är tung och ligger där och ja, bilen mår inte bra av det helt enkelt. Så det ska vi fixa med. Men sen så ska jag ge honom en liten surprise. Han ska få logga in på en hemsida och beställa någonting som vi ska åka handla. Och det är något han älskar. Så jag tror att han blir riktigt glad faktiskt. Så det är en liten bit bort ifrån oss, men vi ska åka dit, hämta upp det han beställer. Och sen så, ja, vi kommer givetvis ta med er dit. Så ni får se vad det är för något. Så ta en kopp kaffe eller ta fram mysfilten och bänker och häng på. Då kör vi! Kolla, här är den. Helt ensam och insnöad. Nej, den är inte insnöad. Ja, nästan faktiskt. Ja, det är lite snö på taket som kan vara bra att ta bort. Nu får jag nästan snö i skorna. Lille. Du saknat oss. Här står jag med skaft högst. I högsta hugg. Kolla, det är mycket snö. Kommer Robert. Ja, då kör vi då. Ja. Vi får gå runt. Men det funkar bra med den gummiskrapan, va? Ja, den är grym. Ja. Grym till trädäck och allting. Grym till trädäck och allting, säger Robban här. En sån här gummiskrapa som vi har satt på skaftet. Ja, bilen får stå på här lite nu så vi får ge den lite batteriförsörjning. Medan jag håller på. Jag använder den ju inte alls mycket nu, så att det känns ju lite viktigt att kolla till allting. Och det har ju varit över 22 grader minus här, så då blir man ju rädd för litiumbatterin också. Det är dilemmat, man inte hinner med allting. Ja, men vi kör på här i busvädret. Okej, nu börjar det bli färdigt. Amen. Du har slitit som en häst. Du har till och med gjort sönder skrapan. En gummiskrapa. Funkar så bra på tralldäck. Man kan borsta och allt, men den här är inga märken. Inte efter skyffel. Får byta skaft nu bara då. Jag är så stark tydligen. Snön är tung. Men taket är rent. Ja, gud vad skönt. Det är inte is på, men det är ju alltid. Ja, härligt. Bra jobbat Robert. Ja. Och jag fick faktiskt pillat lite där inne. Det är lite grejer man vill ha med sig, inser man nu när man går in och tittar i skåp och lådor. Var det? Ja. Det finns inte plats. Nej, jag vet. Ja, nu ska vi gå in till värdparet här och ta oss en kopp kaffe. Ja. See you later. Alligator. Vad gör du, Robban? Ja, jag letar efter en liten grejs i majs. Jaha. Vad då filmar du med nu? Nu filmar vi. Nej. Jo, men det är så här, älskling. Att jag har ju en överraskning till dig. Jaha.
Ja, jag tänkte bara att nu vi håller på att göra oss ordning för vi ska åka. Ja, rätt på mig med både myskläderna. Ja, det gör du. Ja. Du får rappa på här nu för jag har ju en överraskning. Jaha. Ja, men vi ska väl åka iväg med plåtisen. Det är väl det du tänker, eller? Ja, men du ska få göra en sak. Jaha. Vi ska ju åka här till helgen. Så ja. Du ska få beställa en sak som jag har kollat upp. Jaha. För vad vi ska göra. Så du ska få beställa en sak på nätet. Och så du ska få gå in på en hemsida. Jaha. Nu. Nu? Ja. Och så ska vi då få välja. Jag säger inte vad det är nu. Du och dina hemligheter. Du börjar att säga lite sen. Sen kan du inte hålla det. Nej. Nej, men ska jag gå in på en hemsida? Ja, du ska gå in på en hemsida. Och så ska du få trycka på. Och sen så ska vi åka och hämta det. Okej. Okay. Ja, men... Det låter ju jävligt skumt. Ja, är du redo då? Ja. Hemsidan. Ja. Vad tror du att det är? Ja, inte en aning, för det låter ju väldigt skumt. Jag ska inte vara så fjantig. Men kom, ska du få se. Sätt dig i köket. Ja. Ja, okej. Okay. Ja. Då ska du få slå in en hemsida här. Okej. Okay. Det är, vi ska till Larssons livs i sexstrega. Livs. Jaha, där kom det upp. Då kan du gå på... Den? Ja. Eller så fanns det... Ja, ta webbplatsen. Ta den. Men, där, kolla! Då, är det kött och grejer? Ja. Revben? Mm, just det. What? Här har de nämligen Västra Götalands bästa revben, tror jag. Ryktet går här i... Bygda. Så här kan man få beställa. Man måste beställa för att hämta. Så vi får beställa vad vi ska ha. Det finns medel här. Och så finns det tunna. Mm. Och så finns det någon plockbricka också. Mm. Och här skriver du i kilo. Hur många... Åh, halvdrej. Hur många kilo får jag beställa ätat? Kycklingklubbor, kycklingfiléer, grillade potatissallad. Det finns jättemycket. Men de ser väl smarriga ut. De ser ju skitgoda ut. Alltså de här måste vi testa. Ja. Och jag tycker vi ska ju ändå ut och det är väl perfekt. Ja. Så gör vi en coleslaw till eller någonting i plåtsen. Ja, verkligen. Ja, men klicka i där och beställ och så går man till kundvagnen. Du kan dra upp det lite. Jaha, då har jag fyra varor. Ja, det kanske vi inte skulle ha. Så mycket ska vi inte ha. Nej, men vi ska oss och fokusera på detta så ska ni få vara med när vi drar iväg. Så skriver man i namn, telefon och dag. Ja, smidigt va? Namn, telefon, jag vill hämta varorna dagen, klockan. Då kan man väl skriva om man vill något speciellt. Ha något speciellt önskemål eller så då. Ja, var det lite en rolig grej eller? Ja, men då måste man ju ha en god öl till detta också. Men det har jag ju redan. Det hade du väl planerat för din trip, tänker jag. Ja. Eller för våran resa. Ja, men vad smarrigt. Det här ska bli spännande och ni ska få vara med när vi provsmakar. Ja, vad kul. Mm. Ja, men då så. Då får vi, har vi något att se framåt. Ja, nu har dagen kommit. Jajamän. Vi ska hämta revbensspjällen. Och idag är det premiär. Faktiskt för att inviga våra nya mick. Så nu har vi varsin mick utan mottagare. Woho. Så det känns riktigt mycket smidigare. Ja, jättekul. Men det regnar idag. Det är skittråkigt väder, men det gör inget. Vi är så glada och det här ska bli jättekul. För nu är vi ute och rullar och gör äventyr. Ja, det ska bli underbart att få äta de här fantastiska revbena. Ja, och en god öl till det. Och vi ringde en kompis, eller det ringde en kompis till oss som frågade, vad gör ni? Vi sitter i bilen, vi är på väg till Larssons livs och hämta... Åh, revbenen, deras, de är ju de bästa, de är ju fantastiskt goda, ni måste göra en recension, säger han. Så det blir ju kul att det finns ett intresse att veta hur de smakar. Ja, verkligen. Ja. Men jag tror att vi är ganska långsamma på den pucken, jag tror att det är välkänt.
Ja, men det är många av oss som inte, jag tror många utav våra Göteborgskompisar i alla fall, de åker ju inte så gärna till Sexstrega i första hand när de ska handla ribbensdryck. Nej, precis. Nej. Kanske man grillar dem själv. Ja. Men nu ska vi testa de här. Det ska bli så mysigt. Vi är nu på väg till Larssons livs. Här har vi det. Ser ju kul ut. Vilket kan du panta eller? Nej, men jag tänkte jag kan skänka den. Men vilket ruggigt väder. Ja. Oj, jag luktar faktiskt revbensspjäll. Ja. Ska vi ta en liten korg eller? Ja, gör det. Här kommer man fram till disken här. Fint man gjort. Min far som står där inne och sågar just nu. Ja. Hans far började med revbensskrivningen på 70-talet. Gud vad spännande. Och då var det lite format men det har vuxit lite mer och mer under åren. Jag har själv då jobbat där i 15 år nu, men han har jobbat på med det sedan barnsben. Vi grillar 350 kilo i veckan. Och som jag sa, han såg för att vi har ju inte kambin som han andra har. Utan vi, det är Rickards spare ribs från början. Ja. Och så har vi tre olika modeller. Ja. De heter tunna, medel och kluns. Vad är kluns? Var jag lite nyfiken på. Tunna, magra, perfekta med gnaga som folk tror det är kambin, men det är det inte. Nej. Medel är mycket kött och så ben. Ja. Och kluns är mycket kött och brosk. Ah. Och namnet kluns kommer från första kunden någonsin. Nej, men vad fräckligt. Som kom på det namnet. Ja, gud vad fräckligt. Och att de är mörka, det har med marinaden att göra. Ja, är det någon hemlig marinad? Det är honung i marinaden. Honung. Så det är därför. Ah. Och receptet har chefen i huvudet, så det är bara han som kan det då, så att han sågar och gör marinad så, okay. Och så är det jag som grillar. Ja, kul. Så att, nej, men det här ryktet går ju lite på västkusten och så, att de här ribben är bara så läckra. Jo, jag har kunder från Borås, Göteborg, Varberg, Falkenberg, Kungsbacka, Ulricehamn, Bollbyn, Lysekil. Många som ska till och från Ullared. Jaha. Alltså vi har hört om det här faktiskt, men det är första gången vi är här. Okej. Okay. Så nu ska vi testa dem idag. Jo. Många som köper dem första gången, de tror ju att ribbenen är brända bara för att de är mörka. Men de ska se ut så. Ja. Det är meningen. I julas så hade vi mycket att göra, för då grillade vi 1 ton. 1 ton? Yes. Det är egentligen 2 gånger per år vi har extra mycket att göra. Det är dels till jul och så är det kräftfiskepremiären. Aha. Alla ska käka ribben och fiska kräfter. Ja. Men kräftfiskepremiären som det alltid är andra helgen i augusti. Ja. Förra året var det lite besvikelse, för då grillade vi bara 600 kilo. Och sen har vi beställt eran skärpbricka också, för den såg ju fantastisk ut. Och Malin här, hon gör även smörgåstårtor och lite annat. Så man får ringa er om man har lite specialbeställningar då? Ja. Ja, jättebra. Ja. Yes, håll så till locket. Jajamän. Hålla. What? Ja, men tack så mycket för en jättefin information. Tackar. Då ska vi gå runt och handla lite mer grejer, för vi ska ju göra en egen coleslaw, säger Jeanette. Och det ska ju bli gott. Så vi går runt här i den lilla Larssons livs och plockar på oss lite mer ingredienser. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Ja, men då har vi ju handlat och är klara. Nu ska vi hitta något ställe att vara på också. Ja, men jag tror att det blir en favorit i repris, eller? Ja, vi kollade faktiskt Park for Night-appen och nu är det så. Det har ju snöat galet mycket. Och regnat galet mycket. Och nu har det regnat. Så att snön är ju faktiskt mycket borta. Men nu tänker vi att nu är det lite läskigt och gojigt på gräs. Så vi får ta en ställplats som vi vet är bra. Och det är
ut mot Hofsnäs. Ja. Och där är alltid trevligt att vara. Så dit är vi på väg nu. Snart framme. Det var inte så långt ifrån 60-regeln. Nej. Och vad kul det var att handla där inne. Och vad gulliga alla som var som jobbade där. Ja, var jättetrevliga och jätteservice-minded. Ja, och vi fick ju lite historia också kring hur mycket och hur populära de är. Så att, ja, nu ska vi smaka sen, till senare idag. Då kör vi in mot Hofsnäs då. Det gör vi. Mm. Jag tror att de är här och sågar upp ved och grejer. Ja, det såg ut så. Ja. Fest och bröllop i lådan där. Ja, vi är de enda idag i alla fall. Ja. Vart vill du stå, mitt lilla hjärta? Ta den bästa platsen. Då kan vi välja på raka. Jag tycker vi står där. Femman. Mm, det är ju inte, det kör vi gärna att den är. Det är ju is och grejer och... Ja, men då väljer du, så då frågar du inte mig. Vi hamnar väl fint här i Hofsnäs? Ja, men vi gillar ju detta stället. Ja. Det är så smidigt. Och helst nu. Jag måste faktiskt säga det. De har renoverat upp toaletterna. Jag tror att det är 5 eller 6 jättefina toaletter. De har kassettömning, toatömning. Man kan hämta färskvatten på utsidan. Och det, allting fungerar. Och det är ändå den, vad är det, den 23 januari. Mm. Klockrent. Men vi använder ju inte el ändå. El finns ju här. Nej, nu använder vi inte el. Nu ska vi göra majonnäs till våran coleslaw också. Du har ju blivit expert på att göra majonnäs, tycker jag. Och den är ju så god när vi gör den själv. Ja, det är, och det är så enkelt. Ja. Fruktansvärt enkelt att slå en majonnäs. Så nu ett ägg. 2 deciliter matolja. Ja. Så här. Jag tar inte exakt 2 deciliter. Jag tar lite mindre. Ja. Så. För sen brukar vi smaksätta det med lite goda roller, va? Jajamän. Då brukar vi slänga in en liten, som ni var med när vi köpte. Mm. Kom, taste, ölan. Chili, vitlök. Bara fast nu ska vi i Dijon. Yes. Vi tar en lite till det. Ja, det smakar gott. Och så ska vi ha lite vitvinsvinäger. Yes. 2 teskedar. 1 och 2. Enkelt. Lite salt. Så. Och vitpeppar. Och vitpeppar. Ja, men nu tar vi den oljan istället. Ja. Så att, Men det roliga är, nu ska vi använda våran batteribank. All Powers SH700. Det här blir ju kul. Nu har jag ställt in den på AC. Så att vi får 230 ur. Mm. Och då har vi ju även appen här. Snyggt. Då ska vi se. Brassas det på. Också. Nu ska jag skära upp revbensspjällen, för nu är jag hungrig. Vi ska få se här. Åh du, Jeanette. Det var klittigt. Hjälp! Ja, oj ja. I detta, beställde du klums eller? Nej, det var tjocka då. Åh, jävlar. Ja, vi får... Ge mig din tallrik så får vi ta en och en. Vilken smak. Oh la la. Harry. Ja, men driver du nu eller? Nej, det gör jag verkligen inte. Mm. Ja. Ja, men vad fan gör... Ja, vi börjar med den då. Ja. Jag får fixa detta sen. Vi har ju lovat att ge bort lite mer. Hägg i sitt botten.
stor då. Men vi kan väl ta en sån och lägga på... På den andra så kan vi slice upp. Ja, men vi börjar så här. Ja, det här kommer, det löser jag sen och paketerar om och lägger i kylen. Perfekt. Fantastisk smak, men nu ska vi sitta och njuta lite så får vi se vad vi tycker, vad vi ska smaka med. Ja, vi ska ha coleslaw te och en öl ska jag ha. Och Jeanette kanske vill ha ett glas vin. Man vet aldrig. Ja, de ser ju skitsmaskiga ut. Verkligen. Den här coleslaw, men jag tänkte, ska vi slicea dem innan vi... Det var därför jag tog fram en köttkniv där, om du ville. Nej, jag vill inte. Det får jag. Okej. Okay. Äntligen har jag fått kött med en sejdel som jag ska ha i plåtisen. Budvar, tjeck lager, kanonöl. Ja, tydligen. Och det är så himla köttiga och fina ut. Oj, nu tappar jag utanför direkt här. Kan jag ta en liten otursdag idag? Det går inte hennes väg allting. Allting jag tar idag går bara sönder och gör en filter och det ramlar ut och... Oj, nu spillde jag lite där. Ja, jag förstår varför du inte ville. Nej. Vad la du? Jag vet inte fan som jag la hushållspapper, men måste jag ha lagt upp det. Eller så sitter du på det. Nej. Hushållspapper. Eller torky. Nej, jag la på sängen när jag tog fram. Mm. Tur att inte bilen är så stor då. Nej. Jag fick en liten... Sulla. Så. Så ska vi. Ja, men ska vi börja med att skåla eller? Ja, men ska vi ha varsina skett med det här då? Ja, men kan vi inte bara läcka lite här? Det är inte så jävla... Eller ska jag ta en skål bara som vi kan sitta och smaska på? Nu gjorde jag så. Ja. Så. Stänger du av tvn så är du jättegullig. Så, men skål då. Skål hjärtat. Vad skoj det ska bli att testa de här nu. Jag är rejält hungrig också. Ja, det är Barolo-vinet. Det är 10 år. Molto bene. Så gott. Skål på dig. Skål. Ja, men jag har ju mer kött på dessa. Ja. Vi plockar här bara. Ja. Jag börjar med den då. Jag med. Jag får nästan vika upp. Kanske jag ska byta om till förkläde. Han sa att det var hemlig ingrediens var honung. Nej, det sa han inte. Han sa att honung var med. En av det. Jo. Jag vill inte prata med mat i munnen. Jag vill inte när det smakar för mycket honung. Jag vet inte jag heller. Inte den här. Nej. Men du frågade om jag skojade förut med smaken. Ja, det gör du inte. Nej. Gud, vilket kött jag. Inte en fettknutta på den här. Du, vad heter det? Nej, men det är ju det som är så gott. Så är nästan bara så att det faller så här från benet. Ja, den här smaken passade mig så bra. Jag gillar inte för mycket honungsglaserade revben. Ja, vad jag hatar innan de glazar på efteråt. Så det är så en sörja på bara. Ja, då får jag... Köttiga. Man sa någonting att det var inte kammel eller vad sa man? Nej, det är inte revben utan det är... Spare ribs. Ja, riktigt. Ja. Vad är det då? Jag kan ingenting. Det är revben. Ja, jag kanske kan förstå att folk vill... Nu ska jag smaka på den tjocka också. Vad sa du nu? Vad sa du nu? De där tjocka. Tjocka. Det är jag inte så förtjust egentligen.
och slå på ett ben här då. Då ser du helt, du äter ju på fel sida. Här har du all kött som du bara kan tänka dig. Det är lite kladdigt. Men gott. Men jag vet inte hur mycket ni tycker det är roligt att sitta på när vi sitter och matrecenserar. Eller, men ni som inte har varit där, nu är ju vi väldigt sena. Folk vet ju om detta runt om i hela Västra Götaland. Men ni som inte har varit där, gå in och beställ, för det var svingott. Ja, absolut. Det var kolsrapp. Ja, i och med att det var jag som har gjort majon så... Det var outstanding. Outstanding. Då ska jag testa. Men enkelt att göra i husbilen. Vill man inte hålla på att riva vitkål som vi gjorde nu, det gjorde vi ju. Det har ni inte fått se. Men köp en påse med en sån här blandad eller rivkål riven vitkål färdig. Bara blanda med lite andra. Majonnäs och lite dijonsenap på. Ja, det här. Köttet bara smälter man. Nej. Jag älskar när man gör egen kolsås, för det blir så majonnässmakigt. Nej. Man kan ta också en fräsch också. Det är inte bara majonnäs. Ja, men vi vill inte förstöra allting. Varför kan inte någonting få vara som det ska vara? Åh, vad gott det var det. Jag gillar nog de här mer. Jag gillar dem mer. Jag ska vara ärlig. De där var goda också. Nej, båda var jättegoda. De här var lite torra. Jag tror inte man kommer bli så här illamående som man kan bli av reben. Så att det blir så mycket krydda. Det känns som det är godare krydda. Men det känns som riktigt krydda. Eller på, jag vet inte... Den här marinaden och kryddblandningen är ju, ja, amen. Smaken är som baker, men jag gillar detta mycket. Ja, ja. Ja, vi ska käka på här och så kommer vi göra en efterrätt sen också. Mm. Och där har jag en specialare, snabbt, enkelt som 17. Så den kommer att komma med. Och njuter vi vidare så syns vi senare. Då ska vi testa det här All Powers batteribank med vår lilla kaffebryggare. För det var en som var lite kaffesugen. Nej, jag är också kaffesugen. Till våran dessert. Men vi börjar med kaffet. Ja. Och så ska vi se hur det funkar. Hur det funkar. Det rastar lite där borta, ser du. På själva batteriet. Det hände någonting. Det hände någonting, men... Nu börjar den puttla. Ja. Det här är ju bara en liten powerbank. Den är på 700 watt. Den toppar på 1400 watt. Men det räcker. Och nu ska vi... Det här är faktiskt premiären för att se om våran lilla kaffebryggare fixar detta. För när vi är på friparkeringsställen, frikampningsställen som vi kommer besöka när vi är iväg, så gillar vi att sitta på utsidan med vårt lilla bord, kanske ta ut det här batteriet istället för att dra långa kablar inifrån våran inverter och vårt litiumbatteri vi har inne i bilen. Då tar vi med oss det här lilla checka batteriet. Det väger inte många kilon. Och så kan vi koka kaffe på utsidan. Då är ju den här powerbanken så jädra grym. Mm. Ja, det här är precis det vi har. Det är testing ja. Nu. Vi har kört med mixerstavar och nu är det kaffekokan. Ja. Och nu ska vi göra våra gårdessert också. Smidigt och enkel dessert. Mm. Så kör vi med den. Så det är ytterligare... Nu
tar den ju lite på batteriet. Det har jag inte gjort innan med stavmixen. Men nu är den ju nere på 95%. Mm. Jag ska berätta detaljer hur batteriet funkar sen. Och lite mer att fakta kring den. Får ni läsa via en länk som vi har i videobeskrivningen. Där står all teknisk fakta. Ja, men nu ska du få snart visa efterrätten då. Jajamän. Du kan hälla upp och göra färdigt kanske. Ja. Då kör vi lite så. Mm. Vi har frysta hallon. Ja. Vi börjar med dessa. Ja. Oj, jag trodde det skulle vara. Hur mycket ska vi ta? Du säger på så här stopparna. Vi får nog ha lite till va? Lite till. Så. Så. Då blir det bra. Ja. Grädde. Ja, någon deciliter. Någon. Det här är liksom den bästa, godaste smoothien. Ja, det kan nog börja så. Vi börjar så? Ja. Mm. Och så. Och nu har jag ju minskat på sockret. Jag äter inte så mycket socker längre. Jag försöker ta bort det helt faktiskt. Då finns det någonting som heter sötströ som vi tar istället. Som funkar lite bättre. Hur mycket vill du ha? Hur mycket vill du ha? Någon tesked. Tesked? Ja. Så då. Så. Men jag lägger in hallarna i frysen igen. Ja, du får se hur smeten blir där. Jaha, kan de stå där då? Ska jag ta fram. Nu krävs det lite mer kraft än att de är frusna också. Ja. Oj, nu satte fläkten igång i batteriet. Jaha. Det är, när det är 230 så finns det en fläkt, för det är ju en liten inverter i det här också. Mm. Så nu är vi nere på 89% på batteriet. Men om du skulle köra igång det med mix, nu tycker jag vi ska testa det. Om du kör mixerstaven också nu i andra uttaget. Ska vi testa det? Ja, då ska den slå av. Det kommer aldrig funka. Nej, men det är bra att veta, för ja. Det är ju härligt så att det inte blir... Okej. Lätt. Stängt av. Det stängdes det av. Ja. Ja, det som vi märkte nu då, och det visste vi ju innan. Vi körde in både mixen och vi har kaffebryggan på. Det klarade inte av. Det är för litet batteriet. Men det visste vi om. Men vi gjorde en test. Och det som är så bra med det här batteriet då. När det blir överspänning för mycket. Då stängs det av allting. Så, liksom, så att det inte skadar batteriet. Så det är ingen fara att testa. För då läggs det bara av. Nu kör fläkten här igen. Och kaffet är strax färdigt. Då stänger jag av kaffebryggan. Det ser faktiskt färdigt ut så jag tror du kan stänga av. Då stänger vi av den. Och så kör vi igång med våran efterrätt igen. Det här blir ju lite som milkshake. Eller ja, det blir lite som milkshake. Slush. Alltså det blir som lite glassaktigt. Ja. Så. Vi tycker det är riktigt smaskigt. Sorbet. Ja, nej inte sorbet. Det är grädde. Ja, ja. Men den typen. Mm. Men vad händer nu på batteriet då? Nu var det väl fulladdat, eller vi har ju använt det i kvällen här. DC, det är 81% kvar. Mm. Ja, härligt. Så jädra enkelt och smidigt. Ni som inte har litiumbatteri och inte vill sätta in det, för ett litiumbatteri, det kostar ganska mycket pengar. Den här kostar inte alls lika mycket pengar, men det går att använda många olika varianter av elgrejer, gadgets, du kan ha kaffebryggare, du kan ta din dator, du kan ta dina mobiler, du kan ladda cyklarna. För det är en ren sinusvåg så att den förstör inte elektroniken och det är viktigt att veta. Så man behöver inte vara orolig för att ladda sina drönarbatterier och allt möjligt. Den här funkar. Och, ja, jättekul. Men nu ska vi duka upp för efterrätt här. Så får du prata mer detaljer kring batteriet imorgon. Då ska jag även prata om solcellerna som kommer till. Ja, vad spännande. Jättebra. Men nu är jag kaffesugen. Ja. ...här och sårbar du har varit efter det. Hur har det här året varit? Ja, det har varit kämpigt. Alltså, jag... Men det här är gott. En svår avvägning.
Ja, det är gott faktiskt. Alltid syrligt och gott. Syrligt. Det är syrligt, det är det. Det är bara för att det inte är så mycket socker i det. Vi får sänka här. TVn som vi monterade förra filmen var det, va? Den funkar klockrent. Ja, men vi har det så mysigt här, eller hur? Ja. Lagat mat nu. Majon blev bra det. Ja. Små grejer lite. Ja. Vad händer sen då, resten av veckan? Resten av veckan, det är väl fortsätta planera, inte planera men... Nej, men vi ska ju livepodda med Mikael Hubben Adventure. Till helgen, va? Mm. Så det får ni gärna hoppa in och titta på i efter... Nej. Nej. Det blir det inte. Ni kan hinna, om vi hinner få ordning på den här filmen. Mm. Då kommer den här släppas på lördag morgon. Mm. Ja, men faktiskt. Mm. Så missa inte det. Det blir dubbel glamping explorer på lördag. Ja. Folk kanske redan är trötta. Varför? På oss alltså. Varför ska det bli dubbel? Ja, de ser oss på morgonen och så ska vi livea på kvällen. Ja, just det. Just det. Det blir mycket. Ja, ja. Hoppas ni orkar med oss. Och vi skulle bli jätteglada. Om ni hoppar in ikväll blir det ju då. Ja. Eller hur? Mm. Eller så sparar ni denna filmen till efterliven. Ni gör som ni vill. Men vi hoppas att vi ses i alla fall. Mm. Och Mikael skulle ju... Vi ska laga mat tillsammans. Vi ska... Ja. Vi ska ha en trevlig lördagkväll. Det blir jättekul. Mm. Så vi hoppas vi syns då. Men nu tar vi kväll här. Det kommer och vi göra. Och så nu blir det liksom bara äta upp, dricka lite kaffe, se lite tv, sitta och planera lite kanske. Okej. God natt. Vi syns imorgon. Det gör vi. Hej då. Vi kan prata om vi vill. Ja, vi kan prata. Hur enkelt? Jag bär det på en hand. Ja, men mycket, så mycket power i det här lilla. Ja, vet ni, den här veckans video har vi fått möjligheten att ge, recensera och utvärdera det här batteriet. Ja. Ett litiumbatteri från Allpower S700. Jajamän. Och så. Det är ju faktiskt någonting som vi själva har eftersträvat. Men vi ska visa vilka utgångar det finns, lite funktioner. Vad är det här för grejer egentligen? Massa utgångar och allting. Ja. Men jag måste, innan du får göra det, för du ska få prata om det här älskade batteriet. Men jag måste också få säga att jag har varit som motståndare till att ha ett extra batteri i bilen när vi har satt in solcell och inverter och så. Nu är du tyst. Men älskling, solcell fanns på bilen, inverter och ett litiumbatteri har vi satt i denna. Men det här är ett komplement. Ja, men nu vill jag prata. Ja. Och Robert har varit så himla då att vi ska ha ett sånt. Och han har tittat och tittat och jag har varit nej, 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 nej. Varför har jag velat ha det? Ja, du har velat ha det för vi frikampar. Och vi ska kunna ladda våra datorer, mobiler, koka kaffe på utsidan. Utsidan, det är det det handlar om. Allt annat kan vi göra på insidan. Mm. Men vi kommer leva ganska mycket mer på utsidan och slippa att dra kablar kors och tvärs. Då tar vi med oss den här. Men nu till min slutpoäng då. Det är ju så litet. Herregud. Det är lätt som en plätt att bara bära med sig. Titta här, det är som en hantel. Så ja. Vi ska visa vad det går för. Eller visa hur man använder det i alla fall. Eller vad vi kommer använda det till. Mm. Vi alla, det finns många olika storlekar. Nu har vi det här och det tyckte vi var smidigt. Och vi det är rätt snyggt också. Och vi ska recensera vad vi tycker och tänker om det. Ja. Fyller det våran funktion? Ja. Och det känns så redan. Jag faktiskt. Är nästan helt, jag är lite kär i det här. Vi har lampor och det finns grejer överallt här. Uttag och ja, du får göra en noggrann genomgång.
Ja, men det som är det viktiga i hela kråksången, det är ju att det är en ren sinusvåg. Så att man behöver inte vara rädd när man laddar sin MacBook eller sin laptop, eller för att den förstör inte elektroniken. Och det bästa är också, om du drar på att du vill ha 230 ur de här bägge två, och du testar och liksom bara matar på, då stängs det av batteriet. Då liksom slår den av. Jag har testat. 700 watt. Det är ett litet smidigt. Det är ju en liten inverter också. Litiuminverter. Allting är ett. En kaffebryggare. Perfekt. Stavmixen. Inga problem. Men stopp. Vi testade faktiskt att köra både kaffekokan och göra med stavmixen igår. Ja. Och då, puff, sa det bara, då stängdes det av. Ja, då blev det för mycket. Och det visste vi nästan. Ja, det visste vi. Men det var en test. Ja. Så då tar man ut och pluggar ut en kontakt och så sätter man på batteriet igen. Ja. Och sen har vi ju då fått möjligheten att få med en portabel 100 watts solcell till det här lilla batteriet. Oh, alltså så jävla smidigt. För vi kommer leva mer outdoor när vi är iväg. Och sitta på utsidan, jobba, redigera, hålla på med våra ladda mickar och allt möjligt. Alltså det här är så ett bra komplement. Och vet ni, alltså jag har verkligen blivit övertygad. För den här, när vi inte är i husbilen eller plåtisen, ja, just det, så är den här perfekt i våran stuga. Alltså du vet, och nu, sen någon vecka sedan eller en och en halv så fick vi ju strömavbrott. Vi hade 20 minusgrader i stugan. Eller ute. Vi fick panik. För att vi har... Vårt vatten kunde frysa. Jaha. Kylskåpet gick... ingenting fungerar ju. Och vi vet inte, nu var inte det här långvarigt. Och det här är inte något som kan klara liksom ett hushåll eller så. Men vi hade kunnat ladda mobiler om det var så att man inte var fulladdad. För att ringa efter hjälp. Det känns som en trygghet faktiskt. Vi hade faktiskt kunnat koppla på våra värmeslingor som vi har under huset. De drar inte många watt. Jag tror de är på 50 watt. Vi hade kunnat sätta på vi har två värmeslingor för vattenledningarna. Mm. Det här batteriet hade klarat det i ett antal timmar. Bara så att inte det skulle frysa. Men också att man hade kunnat ha en radio igång. Ja. Lyssna vad som händer. Är det något större? Är det något farligt? Eller? Har du en gammal hedlig radio där det är liksom ingen... Ja, batterierna har tagit slut. Men du har en 230-kabel in där. Då har du radio. Jag tror det är 200 timmar. Så det är kanon. Mm. Kommer en bil här. Ja, men det här batteriet har... jättemånga utgångar, olika funktioner för att ladda, och vi kommer använda det hela tiden, jag är övertygad om. Ja. Och jag tänker så här att det är nästan så att man inte behöver sätta på inverten faktiskt, för att det här är så smidigt att bara plugga in var du vill, och framförallt ute. Jo, men det här är liksom ett komplement. Vi har en 1300 watts inverter i bilen, men det är ju inne i bilen. Oh. Och den funkar ju, men då får vi dra en kabel till utsidan. Det här är så smidigt, enkelt. Och jag har en jätterolig grej som vi ska använda den till också. Vi har ju en projektor som vi ska ha med oss. Där vi ska bygga camp och kanske bygga upp för bio på kvällarna vid en stjärnklar himmel. Det är ju en dröm vi har. Utebio. Och nu kan vi göra det med denna. För den projektorn vi har, den liten smidig, men den har inte mycket batterikapacitet. Ja, men du bara plugga in den. Så kan vi titta på två filmer. Jag är så glad. Så att All Powers S700. Kolla in den här. Och nu är det så här att vi har faktiskt fått en jättefin gåva att dela med oss av. Och det är att ni får 10% på det här redan bra priset som den här är. Om ni använder våran länk som finns i videobeskrivningen sen, då finns det en länk även till solcellen. För det, du kan kombinera det här och köpa det som ett var för sig. Eller ett paket. Och jag måste säga att det här det är bra priset på AllPowers batteri. Ja, det kostar inte skjortan. Nej. Det gör det inte. Men, du sa till mig att det kunde vara som ett komplement till att inte sätta in litiumbatteri i bilen. Ja, det kan det vara. Men
det vet jag inte än. De har jättemånga olika varianter. Det finns jättestora hubbar och klumpar som finns jättemycket styrka i. Men för oss är inte det viktiga. Det viktiga för oss just nu är litet, smidigt batteri som vi kan ta med oss och flytta in och ut. Kanske ladda en cykel om man har varit ute och cyklat länge. Ja. Man är off-grid. Ja. Man står friparkera som vi kallar det. Det är bara fram med solcellen. Koppla in och så kan det sköta sig. Jag tror att det står, om du drar ut detta ner till botten så tar det kanske 6-8 timmar i solljus för att ladda upp det till 100%. Och sen ville de en gång var tredje månad, då är det bra att plugga in en riktig adapter för att 230 för att fylla upp det. Det är nyttigt för batteriet. Men jag tänkte visa er de olika inputarna. Ja. Som, Men jag är lite kär i det här. Jag tycker det är jättebra. Nu har vi tagit då mycket vad man kan använda det till. Och liksom alla våra tankar kring hur man har ett sånt här bärbart mobilt batteri. Men vi tipsar er nu. Robert ska ju gå igenom alla utgångar och så. Vilka funktioner eller vilka utgångar som finns och så. Men klicka er in på länken för att se fakta, detaljer. Den tekniska detaljer. Beskrivningen. Det finns många nördar här ute som, hur funkar det? Gå in på länken, läs. För jag tänker inte stå här och liksom, så här många ampere, bla bla, så många timmar. Det står allting i specifikationen. Ja, och vi är så olika hur vi vill använda saker och våra elektriska apparater och allt vad vi tar med oss när vi är ute och åker. Så att vi tänkte att det är bättre att ni förkovrar er själva och så kan ni omvandla det till sånt som ni använder. Ja. Men jag vet ju att jag till och med kan få locka håret ibland så att det kommer du få. Jag är ganska nöjd. Jag tänkte prata lite om det. Så här smidigt litet ser det ut. Jag tänkte prata om de olika ingångarna och utgångarna, hur det fungerar. Så häng med här. Här sätter man på det. Då kommer det igång med en gång. Då ser man det här. Nu är det 85%. Vi har använt det lite. Och det är ingenting som försvinner ut. Trycker jag lite till, en gång till. Då kommer Bluetoothen på och det gör att jag kan se i min app. Och där kan jag faktiskt styra det här batteriet. Om jag vill. Och då kommer jag visa er hur det funkar. Så här ser appen ut. Nu står den och ska hitta. Connecta med det bara. Det som är bra med den här appen. Det är att jag kan läsa av det enkelt och smidigt. Även fast inte batteriet är i knät på mig. Jag ser att det finns 105 timmar och 14 minuter. Tid kvar på det. Och så kan jag styra det på många olika sätt. Men jag tänkte visa det lättare här på. Här har vi två stycken 230-uttag. Då trycker jag på AC. Då sätts fläkten igång. Det är ju en inbyggd liten inverter här också. Det är ju därför vi får 230. Och så stänger jag av det där. Och så ett litet pip. Här har vi DC. Det är det här som är väldigt speciellt för oss. Då ska jag förklara för er här. På ena sidan av batteriet så har vi tre styckna USB-utgångar. Ett USB-C och DC-utportar. Vänder vi lite på batteriet här. Och så tar vi denna sidan. Här sätter vi in laddan för 230 när vi ska ladda upp detta batteriet. Det får man med sig en låda. Här sätter man in 230-laddan som du får med dig när man köper det här batteriet. Smidigt, enkelt. Även på denna sida så har vi ingången för när vi laddar med solcell. Och här har vi ett SIG-uttag. Även där kan man ju då sätta en sån
så att du får ut fler USB-C-utgångar. Det finns även belysning som kan vara bra att ha. Två LED-lampor här framme. Perfekt på utsidan när det är mörkt. Till detta batteriet som man kan köpa separat så är det så fiffigt att Allpowers även har tagit fram portabla solceller. Detta är en 100 watts portabel solcell som du finns en snabbkoppling här för att koppla in. Det här är ju ett perfekt komplement. Så du kan köpa batteriet för sig, men du kan även komplettera upp det så att du kan klara det off-grid ganska länge. Klockrent. Det finns olika storlekar, men det här är någonting som vi tycker är bra. S700 Allpowers smidiga lilla system. Vi är jätteglada att vi har fått den här möjligheten att recensera det här batteriet, den här kombinationen utav Allpowers. Och är det någonting jag kan tycka att man skulle behöva tänka till lite på, så är det väl att vi skulle vilja haft mer USB-C-uttag. Det finns ett enkelt sätt att få fler USB-C-uttag om det är just det man eftersöker. Då är det ju inte värre än att man använder SIG-uttaget, sätter in en SIG där med två USB-C-uttag i. Men oftast finns det ju adaptrar som man kan sätta i här. Men annars är vi jättenöjda. Det är precis det här som vi har behövt och har sökt efter. Ett komplement till vårt litium-inverter-liv här inne. Det här är outdoor. Vi kan ta med oss till vart vi vill. Och längre ner i videobeskrivningen så finns det ju även våra rabattkoder som vi har fått utav Allpowers. Vi får ge 10% på batteriet, 10% på solcellen. Man kan köpa det var för sig, men kombinationen för att stå off-grid är ju perfekt. Helst nu, vi som lever här i norra delen i Europa, solen är låg. Perfekt att ställa eller hänga upp på markisen. Då får du rätt mängd sol rätt på solcellen med en gång. Klockrent. Men jag ska säga så här att det är inte bara vad det gäller friparkera. För att när vi är iväg i Portugal, Spanien, faktiskt med många ställen i Tyskland också, så betalar du extra för el. Ja. Och som det är nu så behöver vi inte ta el. Nej. Så då kan man välja bort det. Och det är ju också bra för naturen att vi inte slösar på el i onödan när vi har egen försörjning nu. Nej, just nu när vi lever det här och som ni gör, det mobila livet, då är det ju underbart att vara självförsörjande. Ja. Ja, jag älskar det. God morgon. God morgon, god morgon. Ja, en liten god promenad här i det där fina. Alltså vilket väder det blev idag. Helt underbart. Från enorm snömängder, ja, isgator till sol. Isvägar, katastrof nästan. Jag menar, vi kom ju nästan inte hemifrån. Det var ju så isgata och så nu är nästan all snö borta. Och man kan gå i en tröja bara. Ja, i tvära kast. Fantastiskt. Ja. Och vet ni, här i Hofsnäs så får man faktiskt hyra eller låna, tror jag, de här båtarna som finns. Jag tror att man får hyra, för förr fanns det nycklar man fick hämta ut. Och fiskekort kan man köpa och titta vad vackert. En liten grillplats här. Det är ju sjön har gått högt upp, ser du? Ja. Men jag tänkte på det igår med, vi var ju så ivriga med det här med kambenen och allting. Ja. Men vi är alltid ivriga. Ja, men jag måste bara reflektera över en grej. Mm. Och det är, var de dyra än normalt? Jag tror inte kilopriset. Ja, det kanske var lite dyrare. Jag är jättedålig på att jämföra priser och så. Men jag tycker det är... Jag vet inte. Om ni... Vi, alltså som du säger, vi är inte alltid världsbäst på att kolla om det är... Vad det kostar. Men 199 och 179 var det, va? Nej, 199 var det inte. Jo. 179 var för rebena. De kallas för kambenen. Kambenen typ. Men skitsamma, de gångerna man
unna sig och den här vägen för att köpa dem. Om de kostar 20-30 kronor mer kilot, vad gör det? Nej, det gör absolut ingenting, för de var så goda. Ja. Det är det jag vill ha sagt, att jag, vi borde egentligen ha tagit reda på vad det normalt kostar när man köper grillade kamben och så. Så om det är någon som vet om de var dyra eller billiga, alltså enligt normalpriset, så får ni gärna skriva det, för det kan ju vara bra att veta. Det var en lite dålig recension annars, tycker jag kanske, av oss. Ja. Men vi tyckte de var supergoda. Ja, det så absolut vi. Att man kan åka dit igen. Ja, det kommer vi göra om vi har vägarna förbi. För de har, man behöver inte alltid gå in på hemsidan och beställa. De har alltid lite i sin, de har alltid lite i sin disk liggande. Det blev ju, det var som att komma in i en lanthandel, kan man säga. Ja. Så här lite gemytligt. Och där stod de och var jättegulliga bakom disken. Och de gjorde 40 kilo potatissallad i, var det i veckan i eller? I veckan. Ja. 40 kilo låter inte så mycket för mig. Nej, men 350 kilo revben i veckan då de grillar. Ja, det låter mera. Ja, men 40 man kilo. Ett kilo är en sån här stor backe och 40 sådana per i veckan. Ja, kanske. Det är ganska... Det beror på hur många som åker och handlar. Ja, ja. Alltså, ser ni solen här bakom? Ser ni bara? Det är lite vårkänsla idag. Ja, ni ser, jag står ju bara i den tröja. Det är så skönt. Vi ska gå en liten runda och få upp lite puls. Men vi avrundar denna filmen nu. Och är så otroligt glada för att ni har varit med hela vägen hit. Mm. Så vi vet också att det är flera av er som inte prenumererar på kanalen ännu. Så gör gärna det. Mm. Och kommentera. Kommentera vad ni tyckte om det här batteriet. Vi är ju, det här var någonting som vi verkligen har velat ha. Mm. Och revbenen. Vi kommer ha jättemycket nytta av det här batteriet, helt klart. Och jag är över... Alltså jag var väldigt så här skeptisk innan när du pratade om batteri och batteri och batteri. För att jag vill inte ha en stor klump inne i bilen. Ja, men det här är ju ett komplement. Och den är så smidig och liten. I och med att vi kommer sitta outdoor eller på utsidan. Vi behöver inte dra långa sladdar. Nej, och jag grejer. Jag håller helt med. Så du behöver inte argumentera mer. För den är liten och smidig som ett litet paket. Så jag kanske drar med mig den ut och sitter med datorn ut och allting. Men kommentera gärna vad ni tycker och kolla in länken och passa på verkligen att kolla nu, för att vi har ju en rabattkod som ger er 10% på det redan billiga priset. Ja. Så klicka och kika och titta på det. Ja, vi kan verkligen rekommendera det. Ja, det gör vi. Men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera som vi har sagt. Så syns vi snart igen. Det gör vi. Ja. Ha det gott. Hej då.